kapitel 5. Lasse och Maja ser hur prästen går av scenen. Han torkar av sina händer mot byxbenen. Därefter kastar han sina sönderbrutna vingar i ett hörn. Titta, säger Lasse, här är repet som han höll i. Det är ju alldeles kladdigt, säger Maja och känner på repet. Hon luktar på fingrarna och fortsätter. Det luktar som olja. Då var det inte hans handsvett som gjorde att han tappade greppet, säger Lasse. Någon har smort in repet så att prästen skulle tappa taget, säger Maja. Lasse skriver i sitt block. Prästens rep insmort. Lasse och Maja smyger längre in bakom scenen. Samtidigt fortsätter tävlingen. Äntligen! Säger Barbro högtidligt. Mina damer och herrar, sträck nu på er och sluta prassla med programbladen. För här kommer Dino Panini och framför sitt stycke Som ett brev på posten. Dino går över scenen. Han är klädd i frack och vit skjorta. Han ser sig oroligt omkring. Han är nervös, viskar Lasse. Inte så konstigt, svarar Maja. Först scenluckan, sedan brandlarmet, elektrikern som kom in på scenen och senast höll prästen på att slå ihjäl sig. Så här ska en riktig sångare se ut, säger Barbro, innan hon lämnar över mikrofonen. Frack och skjorta! Polismästaren lyfter dirigentpinnen. Hela teatern håller andan. Dino håller till och med armarna för huvudet. Men inget annat händer än att musiken startar. Dino börjar sjunga. Det finns i varje människa ett oskrivet brev. Ett brev med alla känslor som just du skrev. Orden bara ligger där som bär din röst. Rader på en papperslapp, all kärlek i ditt bröst. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Får du svar om några dagar som ett brev på posten. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Får du svar om några dagar som ett brev på posten. Så jag ska bära dem över hav och land, och inget stoppar mig med ett brev i min hand. Orden bara ligger där som bär din röst. Rader på en papperslapp, all kärlek i ditt bröst. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Då får du svar om några dagar som ett brev på posten. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Då får du svar om några dagar som ett brev på posten. Penna och kuvert kan du öppna ett hjärta och släppa ut det där som annars blir till smärta. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Då får du svar om några dagar som ett brev på posten. Så allt du kan och allt du vill, lägg ner din själ och lite till. Så får du svar om några dagar som ett brev på posten. Bravo!
ropar Barbro. Bravo, bravo! Jag kryssar på nu, gott folk, och röstar på Dinos stycke som ett brev på posten. Bravo! Barbro tar fram sin egen kupong och kryssar i Dinos bidrag flera gånger. Ingenting hände, viskar Maja. Ingen störde Dinos nummer, märkte du det? Lasse skriver. Dino sjunger opera. Inget sabotage. Varför? Frågetecken. Så vänder sig Barbro Palm mot publiken och ler. Ja, egentligen skulle ju tävlingen kunna sluta här, eller hur? Vi behöver ju inte höra fler bidrag. Nu vet vi ju vem som kommer att vinna de 50 000 kronorna. Ska vi säga så? Att vi går hem nu? Och att vi kommer överens om att Dino vinner? Då börjar publiken bua och Barbro förstår att hennes trick inte har gått hem. Ja, skyll er själva då, säger hon surt. Bakom scenen känner Lasse och Maja plötsligt en vindpust och så hör de tydligt hur en dörr stängs. Någon öppnar en ytterdörr, viskar Maja. Sabotören som sticker kanske, viskar Lasse tillbaka. Eller någon som kommer, säger Maja. Då ser de en person som hukande smiter in i ett rum. Det såg ut som ett barn, säger Maja. Vem kan det vara, frågar Lasse. Kom, säger Maja. Samtidigt presenterar Barbro Palm bidrag nummer 6.